Sharks fick vi av Karlstad. Vi är i köra med alla sina mål på bägge sidan. Och jag fick vara lite andra för Sharks. No!
så mycket spel behöver Tredje Stinas. Det är så att man ska med Karlstad här och man tar tillbaka bollen. Thank you.
Hjertmann, hva sa? Hverandre. Ja, det släpper man alltså en legal bostad, vilket innebär att Celten där ska, måste faktiskt ge av med bollen när man startar bollen. Man kan inte dra den bakom och hålla den kvar i handen. Det är ett legalt. Ja, backa några av oss och så spelar vi om den också. Thank you.
skall ditt match med sin fjärde farsa. Thank you.
nya rörelser där inne på kontrollen. Vi ska se det vad som rör sig först här till exempel. Yeah!
Timeout Karlstad. Thank you.
sidan av linjen. Det är jag på. Extra poäng för Turkey Dash. Stop for the habit.
Filip Johannesson tar bollen själv på höger sidan. Fina blockeringar och ytterligare en touchdown för Johannesson. Thank you.
försök som inte riktigt går fram. Jag svarar ett lopp som där bland annat vi var helt stor i Jonas. Thank you.
fantastisk uttagning av Pascal Lindman och det är en touchdown för Cage. Thank you.
touchdown. Och så var det en fumble, nu ser man tappat bollen i målområdet som Swedish kastat sig på det. Extra poängsförsök. Jajamensan, det är godkänt.